time is on the border. But how do you break up with your friend? I know there's no use to confront her. But how do you say this is the end? I'm through being taken for granted. And the one you call when nobody's home. Jossan har en vecka. Som för övrigt slutar imorgon, men så därför ska vi avsluta på topp. Det ska bli gott. Jag det ska är sjukt mynt. Så himla mycket goda grejer här. Nu jäklar ska vi äta. Vi tänkte dela på en veggopizza. Vi ses imorgon.